I denne uppgiften så ska jag bestämma räta linjens ekvation. Jag börjar med att teckna samband för räta linjen. Y är lika med kx plus m. M-värdet, det är ju där den räta linjen skär y-axeln. Så här ser jag det att m-värdet är redan bestämt till 2. Sen så är frågan k-värdet. K-värdet beskriver lutningen för min linje. Och då kan jag skriva så här att k-värdet är detsamma som förändring i y-led dividerat med förändring i x-led. Så att om jag befinner mig i en punkt, säg den här som jag har ringat in röd, och jag går längs den här linjen till dess jag kommer till den här punkten, då har jag förflyttat mig längs linjen. Och när jag har gjort det så har jag förflyttats i y-led, jag har förflyttats uppåt och jag har förflyttat x-led, jag har förflyttats till höger. Och då kan jag se hur stor den här förflyttningen i y-led är. Den kallar jag då för delta y, den är lika med 1, jag har gått från 2 till 3 y-led. Och när jag har gjort det så har jag förflyttat mig i x-led. Och det kallar jag för delta x. Och då har jag förflyttat mig ett steg, två steg, tre steg, fyra steg. Så det är lika med 4. Så här har jag då att delta y är lika med 1. Och delta x är lika med 4. Så mitt k-värde är 1/4. Och då vet jag det jag behöver för att kunna sätta ihop min rätta linje. Y är lika med k-värdet som är 1/4 multiplicerat med x adderat med 2. Ett annat sätt att skriva det här är ju att skriva y är lika med, och det här k-värdet 1/4, det kan ju skrivas som 0,25. Så jag kan skriva här 0,25 x plus 2. Båda de här är lika korrekta.